sociala medier av misstag missade S:et, så det stod skådepelare. Det kan, kanske passar ganska bra, känner jag, en dag som denna, att få vara skådepelare med er i den stora fantastiska huvudstaden. Utan jag bär, som så många andra, också erfarenheter av att komma någon annanstans ifrån. Oavsett var i landet man bor, hur gammal man är eller var man kommer ifrån. Ni är många här inne som ägnar er konst och kulturliv i hela vårt land. Och att fler... att vi ska ha ett levande kultur- och konstliv i hela vårt land. Men också att fler ska få just den här möjligheten för att vara beskyddare för den mötesplats som folk och kultur utgör. Man tittar på varför är den utvecklad för att alla ska kunna få ta del eller mer som ett verktyg. Så det är utvecklat för det. Ja. Läser du igenom så sida så att du inte råkar ge bort en present eller inte, det är så lämplig text. Alltså jag har ju inte skrivit på det här. Det är väl ett andra klassens passande. Det är jag. Vi försöker rädda de böckerna som... på ett annat värde. Som går att sälja.